Asarna samlades alla till ting och asyndorna alla till rådslag. De mäktiga asarna ivrigt dryftade varför Balders drömmar bådade ofärd. Upp steg Oden, den åldrige göten, och på Sleipner sadeln lade. Nedåt han red till Nivelhel. Hunden mötte han som ur hel var kommen. Blodig var hunden på bröstet framtill. Han gläfste och ylade mot galdrarnas fader. Vidare red Oden, vägen dånade. Han når Hels höga boning. Vem är mannen för mig okänd som har tvingat mig till tunga färden? Snö har täckt mig, regn har slagit mig, dagg har höllt mig, död var jag länge. För Balder står här det bryggda mjödet, den klara drycken skyddas av skölden. Ofärd anar asarnas söner. Tvungen jag talade. Nu ska jag tiga. Spåkvinna, tig ej. Ty spörja jag vill tills allt jag får veta. Vem skall Balders bane bliva? Vem skall Odens ättling dräpa? Höder skall hit sända den högborne hövdingen. Han skall Balder till bane bliva. Han skall Odens ättling livet beröva. Nödgad jag talade. Nu ska jag tiga. Nå, har det hänt något annat viktigt hos asarna än det som du berättade om Tors väldiga bedrifter? Ja, nu ska jag berätta om en händelse som tycktes asarna ännu mer skickelsediger. Och det är början på berättelsen att Balder den gode drömde tunga och farliga drömmar om sin död. Och då han talade om för asarna vad han hade drömt, rådslog det och man beslöt att utverka fred åt Balder för alla slag av farligheter. Frigg tog ed av eld och vatten, järn och all slags malm. Av stenar och jord, av träden och sjukdomarna, av djuren på marken och fåglarna, av giftet och ormarna, att de alla skulle skona och skydda Balder. När det var klart och kundgjort fann Balder och asarna mycket nöje i att låta Balder stå på tingsplatsen. Och de andra gudarna skulle skjuta på honom eller hugga honom med vapen eller kasta sten på honom. Vad det än gjorde skadade det inte Balder. Och det menade alla vara en stor heder för honom. Men när Loke såg det tyckte han inte om att Balder stod där oskadd. Han gick till Frigg i fensalir i kvinnoskepnad. Där frågar Frigg om kvinnan visste vad asarna hade för sig på tinget. Kvinnan svarade att alla sköt på Balder och att han inte blev skadad. Frigg sa då, varken vapen eller trä ska skada Balder, för jag har tagit ed av dem alla. Då frågar kvinnan, har alla ting svurit att skona Balder? Frigg svarar, en trädtelning växer väster om Valhall. Den kallas mistelten. Den tycktes mig för ung att kräva ed av. Därefter gick kvinnan bort.
Men Loke tog och slett loss misteln och gick med den till tinget. Där stod Höder i utkanten av skaran, för han är blind. Då sa Loke till Höder, varför skjuter inte du på Balder? Därför att jag inte ser var Balder står, och därtill är jag utan vapen. Gör du likadant som de andra och hedra Balder på samma sätt som de gör. Jag ska visa dig var han står. Skjut på honom med den här kvisten. Höder tog misteltenen och sköt på Balder efter Lokes anvisning. Pilen flög igenom Balder och han föll död till marken. Detta är den största olycka som har träffat gudar och människor. Då Balder hade fallit stod asarna ordlösa och handfallna och bara stirra på varann. Det förstod alla vem som hade utfört dådet, men ingen kunde hämnas där, så stor var tingets helgd. När asarna försökte tala kvävdes rösten av gråt så att ingen med ord kunde uttrycka sin sorg. Men när gudarna kom till sina sinnen igen tog Frigg till orda och sporde vem bland asarna som ville vinna hennes kärlek och huld genom att rida vägen till Hel och fresta om man kunde finna Balder och bjuda Hel lösen för honom om hon ville låta guden återvända hem till Asgård. Och den som heter Hermod den dristige, Odens son, påtog sig den färden. Men asarna tog Balders lik och förde det ner till stranden. Ringhorne hette Balders skepp och det var störst av alla. Gudarna ville sätta det i vattnet och göra Balders bålfärd på skeppet, men det gick inte att rubba det. Då sände man bud till Jötunheim efter en jättinna som heter Hyrokin. Och hon kom ridande på en varg och hade en huggorm till töm. Hyrokin gick till stäven och vid första rycket löpte skeppet ut så att eld slog ut från rullstockarna och hela jorden skalv. Bar man då Balders lik ombord, men när Nanna Näpsdotter, hans hustru, såg det, då brast hennes hjärta av sorg och hon dog. Och hon bars ut på skeppet och sen tände man bålet. Thor stod bredvid och vigde bålet med Mjölner och då sprang en dvärg som heter Liter framför fötterna på honom. Thor sparkade till honom så han for in i elden och brann upp. Mycket folk kom till denna bränning. Först och främst Oden och Frigg med valkyrjorna och Frej och Heimdall. Och många rimtursar och bergresar. Oden la på bålet den guldring som heter Draupner. Och Balders häst leddes upp på skeppet med sadel och remtyg. Om Hermod är att säga att han red 9 nätter genom dunkla och djupa dalar så att han ingenting såg förrän han kom till ån Gjöll och red ut på Gjallarbron, som var täckt med lysande guld. Modgun heter den mö som vaktar bron. Hon sporde Hermod efter hans namn och ett och sa att dagen förut hade 5 fylkingar döda män ridit över bron. Men ej dånar bron mindre under dig ensam, och inte har du dödingars färg. Varför rider du helvägen? Han svarar då att han ska till Hel för att söka upp Balder.
På morgonen bad Hermod Hel att Balder skulle få rida hem med honom. Han berättade om den stora sorg som nu rådde bland asarna. Men Hel svarade att nu skulle det rönas om Balder var så älskad som det sades. Om verkligen alla ting i världen, levande och döda, gråter över honom, då ska han få fara tillbaka hem till asarna. Men om någon säger emot och inte vill gråta, då ska Balder stanna kvar hos Hel. Ringen Draupner sände Balder åter till Oden som minne och Nanna skickade kläde och andra gåvor till Frigg och Fulla. Så red då Hermod tillbaka och kom till Asgård och berättade där allt som han hade sett och hört. Asarna sände genast bud runt hela världen med bön om att alla skulle gråta Balder ut ur Hel. Och alla gjorde det, människor och allt levande, jord och sten och trä och malm, så som du har sett dessa ting gråta då det kommer ur frost i värme. Men när sändemännen var på hemväg efter utfört värv, fann de i en grotta en jättekvinna som sade sig heta Tök. De bad henne gråta Balder ur Hel. Hon svarade, Tök ska gråta torra tårar för att Balder bars till bålet. Levande eller död var han mig till liten nytta. Hålla kan Hel det hon har. Men man säger att det var Loke, han som har gjort mest ont bland gudarna. Mycket kom Loke och stad när han först vållade att Balder vart dräpt och sen att han inte vart löst från Hel. Tog man någon hem på Loke för detta? Gäldat blev det honom så att han skall minnas det länge. När gudarna nu hade blivit rasande på honom flydde han till ett fjäll och byggde där ett hus med fyra dörrar så att han kunde se åt alla håll från huset. Men ofta om dagarna förvandlade han sig till en lax och gömde sig på ett ställe som heter Frånångers fors. Oden hade sett från Hlids skjalv var Loke höll till och gudarna gick till ån och kastade nät i forsen. Thor höll i ena ändan på nätet. Men Loke simmade undan och gömde sig mellan två stenar. Gudarna drog nätet, men det gled över laxen. Då kastade de på nytt ut nätet och fäste tyngder vid det så att ingen skulle kunna gå fri under nätet. Loke simmar framför nätet och när han ser att det bara är ett kort stycke till havet hoppar han upp över nättelnen. Thor grep efter honom och fick tag i honom. Men laxen halkade i handen och greppet fäste först vid stjärten. Och det är därför som laxen är smal vid stjärtfenan. Nu var Loke fångad utan lejd och man förde honom till en grotta. Asarna tog tre stenhällar och reste dem på kant och slog sig en hål i hällarna. De band fast Loke över de tre kantställda stenarna med en häll under skuldrorna. Den andra under hans länder och den tredje i knävecken. Skade tog så en giftorm och hängde upp den över Loke så att giftet skulle drypa ur ormen ner i ansiktet på honom. Men Sigyn, Lokes hustru, står vid hans sida och håller en skål under det droppande giftet. Men när fatet blir fullt går hon och slår ut giftet och under tiden dryper ättret ner i ansiktet på Loke. Då rycker han till så häftigt att hela jorden skälver. Det är det som ni kallar jordskalv. Så ska Loke ligga fjättrad till Ragnarök. Och
vilka tider är att berätta om Ragnarök? Därom är mycket och viktigt att förtälja. Först om den vinter som kallas Fimbulvintern.